Pia Sundhage, hon står i studion, vår studio, och säger bländande seger. All credit till dig. Vad säger du själv? Tack så mycket. Ja, men hur var du då? Nej, men det känns bra. Det känns som jag har pratat mycket med Pia om den rollen jag har fått, och det känns som jag är väldigt bekväm med den och har hittat rätt i både försvarsspel och anfallsspelet. Gjorde några ruggigt viktiga brytningar där också? Ja, det var jävligt ont på konstgräs kan jag säga. Men det är kul att man kan vara med i det också. Det var länge sedan jag var så defensiv, så det känns bra att det finns sitter i. Får jag stanna lite vid det där med konstgräset? Hur mycket drar man sig för? Alltså, finns det med i tanken i en farlig situation då? Att man, ska jag slänga mig ändå då? Nej, alltså det händer så snabbt så att det är bara att göra. Sen efterhand så känns det ju såklart, men det är sånt man får ta om man vet om det. Det är väl efterspelet då med alla sår och grejer som är jobbigt kan jag tänka. Ja, man ser inte så jättesnygg ut, men det får man köpa. Var det kallt? Ja, det var kallt idag. Även fast man sprang mycket var det kallt. Och torsken då? Känns hur då? Ja, ständig förlust mot detta lag. Men det positiva är att vi kommer närmare och närmare. Och jag tycker att stundtals så spelar vi fantastisk fotboll. Och jag tror en annan dag, en annan plats så tar vi dem. Kanada kanske? Kanske det.